Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP. Hej, jag heter Moa Hjelmer och idag tänkte jag visa er hur man gör övningar för att få bästa möjliga löpsteg. Vilket är viktigt för mig som är sprinter och ska springa snabbt. Moa Hjelmer började med friidrott vid 9 års ålder och sedan dess utvecklats till en av världens bästa sprinters. Varav den givna höjdpunkten är EM-guldet från Helsingfors på 400 meter 2012. Medalj blev även på samma distans vid Innemuseum i Göteborg 2013 där Moa spurtade till sig ett brons. Nu tänker jag visa er den första löpskåningsövningen som heter höga knän. Det viktiga att tänka på är hållningen, att vara rak i kroppen. Att ta upp knät i ungefär 90 graders vinkel. Att underbenet inte går för långt ut utan att det håller sig rakt ner mot marken. Och även foten, att den inte droppar ner i marken utan hålla upp den. Och allt för att man ska träffa rätt under kroppen. Och det här ska gå ganska fort, för det ser ut ungefär så här. Att ha ett bra löpsteg är A och O när man ska springa fort. Jag har tränat på löpskolning sedan jag var 9 år och började med friidrott. Som en del i uppvärmningen, cirka 30 minuter varje pass. Glöm inte att fortsätta hålla ryggen rak och inte tappa hållningen även när det börjar bli jobbigt, så att man inte lutar sig bakåt bara för att få upp knäna, utan håll bålen i rak position hela tiden. Varje övning kan man göra ungefär 20-30 meter och promenera tillbaka och köra igen. Ju snabbare man gör övningarna, desto högre blir ens puls också, så det är definitivt en bra träning. Den här övningen är lite svårare än höga knän. Det gäller att jobba väldigt mycket med fötterna. Man märker nog också ganska snabbt att man blir nog inte riktigt lika trött efter passen om man får en bättre hållning genom hela kroppen. Det viktiga att tänka på också är träffen under foten. Att inte dra i hälen utan fotbladet. Så att hela tiden sätta i fotbladet i varje steg. Om man bara kan få in lite löpskåning i sin ordinarie träning så kan man utvecklas ganska mycket. Och blir man bättre på att springa så kan man träna mer och så blir det mycket roligare också. Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP.